Hej och välkomna till en ny video med oss Hans och Martina. Och för er som är nya på den här kanalen så jobbar vi som intuitiva healers, andliga vägledare och vi är tvillingsjälar. Även starseeds eller stjärnfrön som man säger. Och vi hjälper människor att släppa taget om gammalt, att släppa rädslor, läka och gå in mer i sin fulla kraft och potential. Så om ni vill veta mer om våra tjänster så kommer det stå i kommentarsfältet nedan. Så ta gärna en titt om ni är nyfikna på det. Så i den här videon så tänkte vi prata om och ta upp sex viktiga punkter för alla ljusarbetare just nu. Och det här är sex stycken punkter som vi verkligen har samlat ihop och som kan hjälpa dig på din resa att förstå vad som händer och bli medveten om vad du kan och behöver göra nu på din andliga resa. Så häng kvar! Och prenumerera jättegärna på våran kanal om ni tycker att det här är någonting bra och som kan hjälpa andra människor. För ju mer som prenumererar desto mer kan vi nå ut till människor och sprida våran kunskap och det som vi vill dela med oss av helt enkelt. Så det här med ljusarbetare. Ljusarbetare är ju någonting som ni säkert har hört talas om. Och för er som undrar om ni är en ljusarbetare och om den här videon är till er så kan vi säga att en ljusarbetare är du som är högkänslig, empat, du som känner att du är här på jorden med en längtan efter att hjälpa människor eller planeten. Du kanske känner att du har ett kall eller mission som du ska gå in i. Du kan vara starseed, tvillingsjäl. Det är helt enkelt för dig, så det behöver inte vara att du måste veta exakt om du är ljusarbetare, utan du kommer veta om det här känns rätt för dig och resonerar för dig. Det är så här att vi lever ju i en väldigt turbulent tid på många sätt. Om ni har tittat på nyheterna senaste tiden eller bara hört i det stora hela så vet ni att det finns väldigt mycket tungt där ute idag. Det finns mycket mörker, mycket separation och mycket prat om mörka agender eller vad det än är och mycket mörker. Och det som vi vill ta upp i den här videon idag, det är just varför det är så otroligt viktigt för dig som är ljusarbetare just nu i den här tiden att verkligen kliva in i din kraft, att gå in i ditt ljus och verkligen göra det som du är här på jorden för att göra. Så det är syftet med den här videon nu. Och när det gäller det här med mörker så kommer vi inte gå in så mycket mer på det. Vi har gjort en annan video om det och det kommer komma fler videos framöver. Men kortfattat så kan man säga att mörker står för lågfrekvent energi av något slag. Lågfrekvent energi, det kan vara rädslobaserad energi. Om man tänker ljuset och högfrekvent energi står mycket för det här med kärlek, acceptans, medan mörker ofta står för okunskap, rädsla och att man agerar och gör saker utifrån rädslobaserat helt enkelt. Och ljusarbetare är här på jorden för att sprida kärlek och ljusarbetare är här på jorden för att omvandla mörker till ljus. Så vi kommer att gå in på de här sex olika punkterna och ja, vad är den första punkten? Den första punkten är att ljusarbete är här för att omvandla lågfrekvent energi till högfrekvent. Och det var det Martina var inne på. Att när vi möter olika typer av känslor i oss själva som är väldigt lågfrekventa, skuld, skam, rädslobaserade saker, så har vi förmågan som ljusarbetare att gå in och uppleva de här känslorna, tillåta dem. Så det är nyckeln att tillåta känslan komma upp. Vad vi har gjort mycket i det förflutna som ljusarbetare, det vi har ansetts kanske ibland som svaga, att nej, men det där är inte viktigt, du är för känslig. Tvärtom, tillåt de här känslorna komma upp verkligen med lågfrekvent energi, och när de kommer upp så har du förmågan att släppa dem och omvandla dem till den här kraftfulla högfrekventa energin. Så att egentligen det du har sett kanske som en svaghet hos dig själv och upplevt de här lågfrekventa energierna, det är din styrka att du är en omvandlare, du är en transformer. Så det är något helt fantastiskt.
Och det är någonting som vi behöver faktiskt visa för världen, att ljusarbete har en speciell uppgift. Att det här mjuka, intuitiva, kärleksfulla faktiskt kan hjälpa jorden till att bli en bättre plats. Så det är verkligen omvandla, omvandla, omvandla. Du kan börja redan nu när du tittar på den här videon. Känner du bara, ja, det är betungande. Vad kan jag omvandla efter den här videon? Vad är det för någonting jag kan göra med mig själv? Där jag faktiskt i det mörka kan se det ljusa och omvandla det här tunga inom mig. Och gör alla ljusarbetare det, så är det en stor förändring som kommer att ske på jorden. Och då, om du som ljusarbetare också känner andra människor i din närhet och berättar hur du ser på saker i livet, så kan vi få hela jorden att fungera på ett bättre sätt. Det är mycket genom din energi och dina gåvor att du kan göra här. Och Martina var inne på det. Ljusarbete är gamla själar, starseeds, tvillingsjälar, kommer ofta från andra planeter. På de andra planeterna har vi levt i ovillkorlig kärlek och haft en grundläggande healing och intuitiv energi. Och när vi då använder den här energin och de gåvor vi fått med oss, olika människor, olika ljusarbetare har också olika gåvor. Men när vi kombinerar den här gåvorna med den här energin som har med oss, så kan vi göra den här omvandlingen. Ofta idag så säger människor, men det är bara vetenskapen som existerar. Ofta människor som säger det är för att de inte har insikter på det här som du har och vi har, om att vi faktiskt kan omvandla. Och då vet ni ju själva, om ni kommer inte in i ett rum och ni känner av tung energi, då känner ni det. Och när ni känner att någon är väldigt kärleksfull och ljus i sin energi, så känner ni det. Och det är den här energin som vi kan omvandla på varje liten nivå. Det är en A-cellnivå och överallt. Och då kommer det bli förändringar i det lilla, men också sen i det stora. Du behöver också våga omvandla, och det är inte det enklaste. Det låter enkelt, våga omvandla. Men finns det mycket rädslor, så behöver du ta mod och våga möta dina rädslor. Ditt mörker, möta den smärta som du har burit på. Problemet med mycket smärta, både känslomässigt och fysiskt, är att vi tror att vi trycker ner, att vi håller det borta. Det är precis tvärtom, då ligger du undermedvetna och påverkas på ett väldigt negativt sätt. Tillåta smärtan komma upp, lågfrekvent energi, och sen omvandla det till kärleksenergi. Då kan vi faktiskt frigöra oss själva från mycket av det här tunga vi har med både fysiska och känslomässiga problem. Sen är vi också transformers av programmeringar och trosystem i samhället som helhet. Så när vi har såna här programmeringar, att vi så här beter sig män i alla generationer, så här beter sig kvinnor, så här ska man vara för att överhuvudtaget ha en plats i samhället, så är vi individer som faktiskt tittar på att varje individ är så speciell. Vi har alla en speciell uppgift. Så vi omvandlar det här att alla ska vara på ett speciellt sätt och programmera på ett speciellt sätt, till att varje individ är unik. Och då är det, när du känner dig unik, då har du en livsmening. Och har en livsmening kan du göra så mycket för dig själv och andra människor. Det är stora grejer, och det krävs väldigt mycket arbete, för de här programmerarna sitter djupt i vår DNA och i våra cellminnen. Precis, så första punkten som är jätteviktig att veta är just att vi är här för att omvandla mörker till ljus. Precis som du säger, det kan vara programmeringar, tankar, känslor, vårt inre, men också energi på platser. Så det kanske är så att du är en sådan typ av ljusarbetare som åker till platser utan att kanske veta om det, och hjälper till att transformera tung energi. Och vi kommer göra en video längre fram där vi tar upp lite olika typer av ljusarbetare, där vi går in mer på de här olika typerna av rollerna, så missa inte det. Och det är också viktigt att säga det, att ljusarbetare är inte här för att undvika mörkret och bara försöka vara i sitt ljus. Det kan vara en fälla eller någonting som i alla fall jag också har varit i gång i tiden, och som många går in i, att vi försöker undvika mörkret och bara vara ljus. Vi ska inte undvika mörkret, utan vi ska möta mörkret och transformera och omvandla mörkret till ljus. Så det är som sagt en av våra stora uppgifter. Yes. Och den andra punkten som är otroligt viktigt att veta just nu i den här tiden, det är att våran uppväxt och vårat liv är designat för just det här som vi ska göra i det här livet.
Många ljusarbetare har kämpat med en uppväxt där det har varit väldigt mycket dysfunktionella mönster, ganska mycket mörker, det kanske har varit våld, sexuella övergrepp eller allmänt väldigt, väldigt mycket lågfrekvent energi. Och det här är ingen slump och det är inget fel att det har blivit så. Och även om det här kan tyckas väldigt tungt och kanske många gånger orättvist, så är det så viktigt att du vet att du har valt det här livet och den här uppväxten för att du klarar av detta. Du har den kapaciteten och du har den här möjligheten. Därför så har du också valt det här livet. Det visar bara att du är en otroligt stark och kraftfull själ och att du har förmågan att omvandla allt det här som du har varit med om i ditt liv. Så det är någonting som vi verkligen vill lyfta fram. Och det är ju också så att under vår uppväxt så går vi ofta in i anpassning. Just när vi är empater eller gamla själar så går vi ofta in i anpassning och börjar ta upp mycket av det här andra mörkret, vilket gör att vi till slut har väldigt svårt att hitta vårt eget ljus eller veta vem vi är. Så, och också så vill vi säga det att när det gäller allt det här tunga eller allt det här mörka som vi kanske går igenom i uppväxten eller senare i livet, det kan vara dysfunktionella föräldrar eller också sedan kärleksrelationer, så är det så viktigt att veta också att uppväxten också hjälper oss att utveckla och förstärka de gåvor och de kvaliteter som vi sen behöver ha när vi ska gå in i vårt mission eller vårt kall eller när vi ska gå in och göra det som vi är här för att göra. Så de hjälper till att utveckla de här förmågorna, och ett exempel på det är exempelvis att vi kanske lär oss att utveckla en väldigt stark förståelse för människor. Vi kanske skapar i uppväxten en stark förståelse för relationer, för hur vi själva fungerar. Vi kanske utvecklar en stark inkännande förmåga och kan läsa av och förstå andra människor. Och det här hade inte hänt om du inte hade haft den uppväxten som har gett dig exakt de här förutsättningarna. Så ta med dig det och vet om att allting är enligt plan, allt är precis som det ska och du är här av en stor anledning och ett högre syfte. Så det kan vara bra att veta ibland, för att vi kan känna att det har varit väldigt tungt många gånger. Men var medveten om det, att din själ väljer alltid ett liv som också speglar din kraft och det som du faktiskt kan transformera och förändra. Mm. Yes, punkt nummer 3. Viktigt att hålla rent och rensa. Ljusarbete är gamla själar och har en väldigt hög grundenergi. När du har den här höga grundenergin från början så har den påverkats bland från tidigare liv, barndom, uppväxt. Och du har lagts på tyngre energi. Och det är väldigt viktigt att veta att i grund och botten så är det bara ljus du har. Så du behöver verkligen hitta ett sätt att hålla rent och rensa från tyngre, lägre energier. Och vi påverkas mycket av det negativa mörkret idag. Det är så här att många gamla själar har svårt att titta på tv, på nyheter. Har svårt att se våldsprogram. Kanske tycker det är jobbigt när folk talar om väldigt betungande saker. Det är samma saker just nu i media. Det är väl ett par ämnen. Vi ska inte ta upp vilka ämnen det är, men det är väl ett par ämnen nu som alla tar upp om och om igen. Och det är väldigt mycket tyngd och mörker i dessa ämnen. Och det är väldigt viktigt att du rensar rent. Ta gärna en promenad i naturen och se hur fantastiskt det är att bara vara människa. Och att vara här på jorden och släppa lite av det här att det måste vara tungt hela tiden. Sen kan det också vara så att vi får negativa energisträngar eller band mellan oss som själar. Det är också väldigt mycket i känsliga gamla själar, skärmfrön, att vi tar upp andras energi och får de här energibanden. De kan ligga i överallt, men vi brukar ha mycket i våra chakrasystem och vi har de 7 traditionella chakrarna. Sen har vi också ett earthing, jordningschakra, earthstar-chakra. Där ligger ofta väldigt mycket av de här betungande energisträngarna. Bra också att utveckla en intuitiv förmåga att faktiskt veta vad är det för någonting jag bär på. För bär du på ansvar för andra människor, bär du på skam och skuld som inte är ditt utan det är någon annan som har det fast du har tagit över det, så kommer du ha så kämpigt i dig själv och då behöver du ofta dämpa det här på något sätt, och när du dämpar det så kommer du inte åt din intuition. Så det är jätteviktigt att rensa och rensa från de här negativa energisträngarna. Vi har lite metoder att göra detta, vi kommer inte gå in på det speciellt idag, men vi har dels att vi har utbildningar här och sen hjälper också folk i individuella sessioner på distans.
Viktigt att dagligen rensa. Man kan också rensa vid behov. Vi rensar mycket innan och efter för klienter. Inte bara för vår egen skull, också för klientens skull. Också inför sådana här videos och efter videos. För det, allting vi gör är transformering av energi. Och är man inte riktigt uppmärksam så kan man ta på sig energi. Det vet ni ju själva om ni tittar på något tv-program och känner bara, oh, det här var betungande. Så går ni därifrån och är inte riktigt på samma goda humör. Och det är inte bara att programmet är tungt energimässigt, ni kan också ta på energierna av de som har varit med om väldigt mycket tunga saker. Så att vi jobbar också mycket med daglig clearing i oss själva. Vi har även dagliga clearing som vi har i vår webbshop faktiskt, som kan hjälpa väldigt, väldigt mycket. Precis, och när det gäller negativa mörka energier så handlar det jättemycket också om att rensa andra energier från det yttre. Vi kan ju ha från personer eller relationer, men också väldigt mycket yttre energier som kommer in och påverkar. Och det är inte så att det här är någonting man kanske drabbas av på det sättet, utan det påverkar oss av olika anledningar. Det kan vara så exempelvis att det är yttre energier som faktiskt förhindrar eller försvårar för oss att verkligen vara i våran kraft och göra det vi ska. Därför att vi är här för att skapa väldigt mycket ljus och omvandla mycket mörker, och då kommer det också innebära att vi stöter på motstånd i form av mörker i olika delar. Det kan också vara så att vi har mörker eller yttre energier som påverkar och som vi kanske attraherar också på grund av våra egna rädslor och våra egna grundsår. Så att det finns jättemycket olika typer av energier som kan påverka, och det här är ingenting som många kanske tar det här lite lättvindigt, men det är någonting som vi verkligen har jobbat extremt mycket med. Och ju mer känslig du är och ju längre du har kommit på den här resan, desto större sannolikhet är att du kommer stöta på mycket motstånd och mycket mörka energier. Hade inte vi jobbat med det här i vårt eget arbete så hade vi nog inte kunnat stå här idag och göra den här videon, för att det har varit extremt mycket motstånd och mycket energier som påverkar. Och det här är också någonting som vi har märkt med många klienter, att många kanske sitter fast och man går runt i mycket tyngd, och då kan det ofta vara att en del är vårt eget, men det är också mycket annat som kommer in och sätter sig i vårt energisystem på olika sätt. Och den nästa punkten handlar om att många ljusarbetare, eller alla ljusarbetare, har jättemycket assistans och hjälp från andra dimensioner, från högre guider och från uppstigna mästare. Och det här är någonting som vi vill säga för att verkligen också få upp hoppet och inspirera er, att ni har jättemycket hjälp i den här tiden av många, många högre guider. Och ni som är stjärnfrön har också mycket kontakt med era egna hemsfärer, om man ska säga. Så ni får hela tiden hjälp och assistans på den här resan nu. Och alla människor har en guidning, så det är inte så att bara ljusarbetare har stark vägledning. Men i och med att ljusarbetare ofta har tagit på sig ganska mycket tunga uppgifter och att verkligen gå in och göra stor skillnad för sig själv och för andra människor, så finns det också en annan beredskap eller en annan assistans på andra sidan som verkligen hjälper till att omvandla det här, just för att det gör väldigt stor skillnad för många människor. Så även om inte det här är någonting som du kanske vet eller har kontakt med, så vill vi säga det att ni har jättemycket guidning och assistans. Och mycket av det som vi får till oss i den här videon och i vårt jobb är ju just information som vi får från våra högre guider och från olika typer av guider som vi har kontakt med och som hjälper oss jättemycket på den här resan. Yes. Nästa punkt, ljusarbete väldigt ofta att läka trauman och obalans i familjeled, kollektiv och även från tidigare liv. Det är så här att familjeled kan man ju haft kanske 10-15 generationer tillbaks med enorm dramatik. Det kanske har skett någonting för 10 generationer sedan, vi ser att man var med om ett krig någonstans. Och sen har det gått vidare och vidare generationer. Det finns då posttraumatiskt stresssyndrom som går från familjeled till familjeled vidare och vidare. Och då har vi faktiskt förmågan att börja läka de här familjeleden. Vi kan gå tillbaka till de här familjeleden och titta på var kommer den här låsningen från, lågfrekvent energi, omvandla den. Och så kommer det sätta igång en läkning i familjeledet. Sen är det så att människor som är döda sedan 10 generationer tillbaks kommer inte uppleva det vi
ser. Däremot kan man uppleva till exempel en förälder, om du jobbar på dig själv och en förälder känner av den här energin, så kommer de förändra sitt förhållningssätt och våra barn kommer få mycket, mycket lättare sen att gå vidare i sin utveckling med familjeled. Så det är väldigt, väldigt viktigt. Sen är det ju kollektiva också. Vi tar ju på oss väldigt mycket kollektivt. Vi i Sverige har ett synsätt att se på saker. I Amerika har man ett annat synsätt. I Mellanöstern, i vissa länder där, ett tredje synsätt, och det finns olika synsätt överallt. Beroende på vad vi har för kollektiv bakgrund kommer det forma oss som individer. Så att här till exempel idag så är ju inte kyrkan, har inte så stort inflytande överhuvudtaget. I andra länder är det bara kyrkan som i princip bestämmer, eller en annan religion. Då förstår ni hur viktigt det är att läka ut det här, det kollektiva. Vi anser att allt och alla har samma grundläggande energi och allt egentligen är bara kärlek. Om vi kan hjälpas åt att läka ut allt det här, så behöver vi inte ha olika synsätt på vad som är bättre i vissa länder och andra. Allting bara är väldigt, väldigt, väldigt fint. Sen är det här med tidigare liv, och det är så här att vi har ju som gamla själar, ljusarbetare, empater, har vi levt väldigt många tidigare liv. Och det innebär att vi har tagit med oss väldigt mycket smärta därifrån, lågfrekvent energi. Och det vi tar med oss från liv till liv, det är just energi. Och vi kan ta med oss då väldigt mycket lågfrekvent energi som kommer sen manifestera sig efter ett tag i livet och komma upp och känna, men vad är för? Varför känner man på det här sättet? Och då kan vi faktiskt med den här möjligheten vi har med vår healing-energi och våra gåvor hjälpa till att läka det i oss själva i tidigare liv. Vi kan även gå tillbaka och läka karma kopplat med oss själva och andra människor, och även allmänt karma som har hänt i tidigare liv med också det kollektiva. Och när man gör det här så blir det en sån kraft. Och vi bara säger det, om du är down and out och känner att jag har inget att tillföra, så ofta är just du som är så nere. Om du kan omvandla det här, börja se ljuset i dig själv och hjälpa dig själv och andra människor, så kan du göra så mycket. Det behöver inte vara några stormsteg till att börja med, men bara ta ett litet steg varje dag så är du på väg till en bättre plats. Mm. Och sista punkten handlar mycket om att verkligen gå in i sin kraft. Och det här är säkert någonting som ni har hört och ni kanske tänker att nu kommer det igen. Det här med att gå in i sin kraft är så otroligt, otroligt viktigt. Och de flesta ljusarbetare vi har kontakt med är inte i sin kraft. Och det är inget fel och det är ingen bedömning. Alla gör så gott de kan. Och vi är inte heller alltid i vår kraft. Utan alla jobbar med sina saker. Det här är någonting som man kan behöva jobba med under lång, lång, lång tid. Och det är långa processer. Men det handlar inte om att gå in i sin kraft. Just att man ska göra så mycket i det yttre. Utan att verkligen hitta tillbaka till sin inre kärna, till sin grundenergi, och att verkligen hitta tillbaka till sitt ljus och den kraft som du har som själ. Så det är egentligen det som det handlar mycket om. Inte att kanske göra så mycket eller prestera så mycket utåt, utan mer att skala bort allting som inte är du och verkligen hitta tillbaka till den här grundläggande fina, din grundenergi helt enkelt. Så det är också någonting som vi verkligen vill uppmana att ta en liten titt på just nu. Vad är din energi egentligen? Hur ser din energi ut när du inte är bland andra människor? Hur kan du hitta tillbaka till ditt eget ljus och den här kraften som du har inom dig själv? Och det här är ofta en stor utmaning för många ljusarbetare på grund av att vi ofta haft en väldigt tuff och dysfunktionell uppväxt där vi har mer och mer tonat ner det här ljuset, tonat ner den här kraften och förminskat våran energi tills vi kanske till slut inte vet längre om det här ljuset, eller vi känner inte den här kraften därför att vi går in och anpassar oss och helt enkelt sänker oss till den här lågfrekventa energin som vi har runt omkring oss. Mm. Så titta gärna lite på det också, på uppväxten, hur det har varit, och titta på om du inte hade haft den här uppväxten, vem hade du varit då? Så titta på vem du är bakom allt det här, så kommer det också hjälpa dig att ta steg framåt. Så det var de punkterna vi hade för idag. Så det handlar jättemycket om att verkligen vara medveten om att du är här för att du har stor uppgift att göra. Och all läkning som du gör i dig själv hjälper människor, hjälper kollektivet. Så var medveten om att du gör jättestor skillnad. Mm. Ja. Och ja, om du önskar jobba med oss eller boka in en session eller titta på våra tjänster, så har ni dem här nedanför. Så tveka inte att höra av dig om du har frågor eller om du vill boka tid. Ha det så bra. Hej då. Hej då.